Jag heter Isak Dahlin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i OBOS Damansvenskan 2021. Jag är team manager, biträdande sportchef, materialare tillsammans med min andra materialare och målvakt. Du byter om här inne? Ja, ja. Det gör jag. Men då har du varit och pumpat på den. Är det bara att ni var dåliga på att göra mål? Liksom? Jag tycker det här med Evelina är ju väldigt spännande. Verkligen. Så jag tror att hon kan hjälpa oss i det offensiva och skapa avslutsmöjligheter. Hur svårt har det varit att lära sig svenska? Ja, men det tar ju en stund såklart. Jag har också börjat känna mig lite svensk nu faktiskt. Svenskar liksom så här, vill gärna följa alla regler och så. Vilket är liksom största hatmötet, tänkte jag säga, rivalmötet? Både Vittsjö och Kristianstad, där smäller det väl lite extra. Nej, men fy fan! Men liksom, vad ska jag börja sådär för? Jag ska börja dra den i ramen.